Varmt välkommen till studentafton, Håra Sängdal. Tack så mycket. Om en liten stund så ska du samtala med serietecknaren Liv Strömqvist. Mm. Kvällens ämne är bildning. Innan dess så vill vi ställa några korta frågor till dig. Känner du dig redo? Jag är redo. Mm. Ska man plugga i Lund eller i Uppsala? Självklart i Lund. Helt rätt svar. Vilken är den bästa snapsvisan? Ja, det finns ju några rätt hyggliga snapsvisor i alla fall. Vi har väl alla en favorit. Och min är en visa som min pappa lärde mig. Han var duktig på snapsvisor. Han skrev egna snapsvisor. Som heter, det var en gång jag tänkte. En lite sorglig, lite så här, döden finns i faggorna på något sätt i den snapsvisan. Men det gör ju livskänslan desto intensivare. Vilken dödssynd är du? Ja, det är intressant. Alltså, när jag fick frågan från Daniel Sjölin om jag ville medverka i en serie om dödssynderna så sa jag, ja men då väljer jag högmodet. Sen fick jag inte ta det va. Okay. Han motade bort mig från det och sa, nej du ska ta avunden. Och då tog jag avunden. Men avunden är främmande för mig, däremot inte högmodet. Tycker du att Ansvärd på stol nummer 13 har lite extra otur ibland? Oj, det har inte ens funderat. Varför satte vi henne där? Ja, det var väl antagligen så att vi kände att hon var den som kunde klara det bäst. Jag tycker att nej, hon har verkligen blomstrat under den tiden hon varit i akademin, så det kan inte stämma. Men du vet, det finns ju civilisationer, till exempel Neapel, där 13 är ett lyckotal. Vem är Svenska Akademins obeständiga sekreterare? Nu förstår jag inte riktigt. Fritolkning. Ja, alltså akademin kan bara ha en sekreterare åt gången, så mycket är klart va, och det är Mats Malm nu, och jag har ju varit sekreterare en gång i världen och man kan kalla mig obeständig på det sättet. Men jag tycker det är elegant att säga för detta ständigt, det är en underbar paradox va. Och det kallar jag mig gärna. Inom vilket ämne är du själv mest obildad inom? Oj, jag vet inte om jag ska räkna upp dem allihopa, men alltså min bildning när det gäller sport till exempel är begränsad. Ni kan inte pressa mig på fotbollsresultat i stora turneringar tillbaka till 20-talet som man kan göra till exempel med min vän Stig Larsson som kommer ihåg precis hur alla matcher slutade. Sen finns det ju ett område som utvecklas enormt under den tid då jag har varit vuxen, nämligen populärmusiken. Den var ju relativt enkel och innehöll få genrer på den tiden då, imiterade Beatles och sådär. Idag är den ju ofantligt differentierad och innehåller massa stilar och tillvägagångssätt och traditioner som man måste kunna hålla isär och som hela tiden skjuter nya skott. På det området måste jag säga, tycker jag min bildning är sorglig, otillräcklig, och jag skulle gärna vilja att den var bättre. Ska man läsa god litteratur eller ska man läsa mycket litteratur? Jag har faktiskt svarat på den frågan en gång för länge sedan och då svarade jag mycket litteratur. Jag tror att det är fel utgångspunkt att man alltid ska läsa bra böcker. För det första vet man inte riktigt från början vilka de är. Och sen ger det en skev bild av mänskligheten. Vilken dygd tycker du är viktigast? Ja, jag skulle säga mildhet. Nyrik eller gammelrik? Ja, det gamla guldet slår ut det nya. Det är klart att du ska helst ha haft pengar väldigt länge. Vi kommer ju att fullsätta vår aula med unga universitetsstudenter. Och med bakgrund till kvällens ämne så undrar vi om du anser att vi är mer eller mindre bildade idag jämfört med din egna generation? Det är en väldigt svår fråga. Då borde jag nästan ha gett mig ut och gjort någon slags rundfrågning hos publiken. Jag tror att bildning idag ligger på andra områden. Jag tror att den vetenskapliga, i bemärkelsen naturvetenskapliga bildningen, är större idag. Däremot så tror jag att dagens studenter är betydligt sämre grundade när det gäller ett viktigt område, nämligen just historien. De kan vårt förflutna som nation, de kan vårt förflutna som kultur, som civilisation, betydligt sämre än vi kunde på vår tid. Tack så jättemycket, Håra Sängdal.